Det är nu lördag och Almedalsveckan börjar gå mot sitt slut. Det är bara söndagen kvar och de flesta har åkt hem. Det politiska intresset är tydligen inte så enormt stort när det bara är centerpartister och folkpartister kvar, utan då ger sig folk av hemåt. Den här veckan har varit oerhört intensiv. Det är svårt att summera allting på en kort stund. Men det har varit ett enormt framsteg, en enorm seger för Svenskarnas parti och realisten.se. På YouTube så har vi ligger allra bäst till när man söker på Almedalen. Vi var det mest omtalade partiet i Almedalen på Twitter en av dagarna. Vi har synts enormt mycket på Instagram, Facebook och så vidare. Vi har varit omtalade i media. Det har förvisso varit en del besynnerliga skandaler där man har skrivit om oss. Det har varit påstådda hot som aldrig kunnat styrkas och så vidare. Men som vanligt när det gäller påståenden om oss så har man kunnat föra ut ändå som fakta. Men det har varit en enormt lyckad vecka. Det har varit torgmöten varje dag. Vi har fått flera nya talare som aldrig tidigare har visat sig. Kort sagt så har det varit en fantastisk helg och jag är övertygad om att många, många människor nu har fått upp ögonen för partiet och kommer söka upp och läsa mer om oss i framtiden. Så ska jag kort sammanfatta så har det varit en alldeles underbar vecka för Sverigevänner.